Så, kära vänner. Hej och hjärtligt välkomna så ska ni vara... Så ska ni vara, så ska ni Så säger man inte. Hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till den här videon som kommer handla om eh, relativitetsteori, kan man säga. En introduktion till Einsteins speciella relativitetsteori och lite mer i detalj då det som vi kallar för Ehm ni ser att det här blir en hel del att gå igenom. Jag kommer läsa en hel del innan till och sen utveckla det jag skrivit. Vill ni pausa och läsa i lugn och ro så går det fint, precis som anteckningar kan man nästan säga. Och detta är då i fysikkurs 1 så vi ska gå närmare in och titta på vad det faktiskt står i fysikkurs 1 att man ska kunna om det här med relativistiska effekter. väldigt, väldigt spännande, otroligt fascinerande det vi kommer att prata om här nu. Så Eh, som jag brukar säga, brygga en god kopp kaffe eller vad ni nu gillar att dricka och eh, bara hänga med och njuta. Jag kommer hålla er hand hela vägen så ni kommer hänga med, det lovar jag. Och glöm inte, vill ni stötta mig i det här arbetet att lägga ut videoföreläsningar på nätet så vet ni att ni kan göra det genom att prenumerera på min, på min kanal och eh, trycka på klockan så får ni notiser om nya filmer som släpps. Nog om det, nu kör vi igång. Vi ska se, bandet rullar. Yes. Eh, Okej, okay. så om man tittar på skolverket och fysik 1-kursen och går in då på eh, det centrala innehållet i fysik 1 så står det följande en punkt. Och orientering om Einsteins beskrivning av rörelse vid höga hastigheter. Einsteins postulat, tidsdilation och relativistisk energi. Då. Så idag så ska vi prata lite grann om de här postulaten och det är ju helt enkelt påstående som man då antar är sanna och sen så utifrån det då så kan man påvisa ganska häftiga saker, väldigt häftiga saker. Och begreppet då tidsdilation kommer jag ta i den här videon. Jag kommer också prata om längdkontraktion i nästa video, så där finns fler delar. Och vi ska också ta upp relativistisk energi givetvis. Så om man ska vara helt ärlig om man tittar på kursprov och sådär i fysik så är det inte så mycket mer ingående i detta egentligen som brukar tas. Det står ju orientering om vilket innebär att jag, jag kommer gå djupare in på, på detta än vad som kanske egentligen är tänkt att man ska kunna. Men det är faktiskt så fascinerande och häftigt så då kör vi liksom. Men man brukar liksom inte ta det så mycket tyngre egentligen, många lärare, mer än att ja, ljusets hastighet i vakuum, det är, vi kallar det för C, den hastigheten, den är 3 på 108 meter per sekund. Oavsett observatör, jag kommer återvända till det här varför det kan anses märkligt. Nu ser jag en sak, jag ska pausa här bara så att min kamera inte stoppar under inspelningens gång, det vill vi ju inte. Så, efter lite tekniskt strul så är vi tillbaks. Jo, man brukar inte ta så mycket mer ingående att ljusets hastighet i vakuum är konstant. 3 gånger 10 per sekund oavsett observatör och hur de här observatörerna rör sig. Och det är det som är lite klurigt och det är det som gör att allting kommer eh, Det är det som kommer att göra att saker och ting ger upphov här till lite knasiga effekter. Vi ska titta på det strax. Eh, och att hastigheter som vi mäter upp på objekt är relativa. Det är också någonting som man testar på ibland. Och egentligen så kan man inte säga att ett föremål har egenskapen hastighet. Utan hastighet relativt vad? Det är relativt marken vilket ofta är fallet. Men man kan också säga hastighet relativt ett annat föremål som också rör sig. Så ett exempel på det, om jag bara ska kladda här lite grann. Och det här är ju viktigt att förstå då, det här med att saker är relativa. Jag menar, om en bil kör i 100 km i timmen, kilometer i timmen och det hållet, och eh, framför den så är det en annan bil som kör i 120 km i timmen. Då kommer ju inte den här första bilen som ligger till vänster eh, tycka att den här bilen, kör i 120 km i timmen, utan den kör ju bara 20 km i timmen Fotar den här bilen. Så att den här bilen kommer ju avlägsna sig i 20 km i timmen bara ifrån den här bilen. Så det, den här vänstra bilen kommer ju uppmäta att den högra bilen har en hastighet av 20 km i timmen. Har båda samma hastighet så kommer de ju inte tycka att den där fram har en hastighet överhuvudtaget. Och åker man med konstant hastighet, vilket vi kommer titta på här nu, så om man inte kanske skulle sett marken, att den, eller tittat ut genom en ruta och den får förbi, så kan man inte veta om man står still egentligen, eller om man åker med en konstant hastighet. För fysikens lagar kommer stämma och sker likadant oavsett liksom vilket system du befinner dig i, om du står i vila eller om du åker i konstant hastighet. Det är ett av postulaten, så vi kommer dit. Men att saker då är Relativa hastigheter, det kan man testa på. Eh, bra. Nu ska vi titta här då som jag skrivit. Nu ska vi titta på det här med relativitet och att ljusets hastighet är konstant oavsett eh, observatör, vad det kommer ge upphov till. Så håll i hatten. Här har vi då två postulat och eh, det kan vi kalla för Einsteins postulat. Så fysikens lagar gäller alla inertialsystem och det här med ett inertialsystem, det återkommer till vad det är. Men det är postulat 1. Postulat 2 är att ljusets hastighet i vakuum är konstant oavsett vem som observerar det oavsett om du åker mot ljuset eller från ljuset. Du kommer alltid mäta ljusets, ljusets hastighet i vakuum till 3 x sekund. Ehm... Men vi får grotta in oss lite grann på de här två. Vad är ett initialsystem? Man kan tänka sig att för varje observatör då, eller objekt, whatever, kan man tillskriva ett eget koordinatsystem, en egen x och y-axel och man kan sätta sig själv eller det objektet i OIGO om man så önskar. Och då är det så, så här att så länge de här då, objekten de kan röra sig relativt varandra, eller ett kan stå still och det andra kan röra sig, så är det så att Fysikens laga kommer gälla för de här båda systemen oavsett hastighet man har, då, så länge hastigheten är konstant. Så som jag har skrivit här, om du sitter på ett tåg och utför ett experiment och tåget kör i konstant hastighet så kommer du få exakt samma resultat på det experimentet som någon som befinner sig i vila då relativt marken och utför samma experiment. Man kommer få samma resultat. Så det kallas för inertialsystem. Då. System som har konstant hastighet och hastighet 0 är ju också konstant hastighet. Då gäller fysikens lagar är likvärdiga i alla de här systemen då som vi kallar initialsystem. Så ingenting konstigt med det. Sen har vi ljusets hastighet då. Det är ju lite märkligare. Och då har skrivit här att jag har redan sagt att hastigheten är 3 gånger 10 på 1 meter per sekund i vakuum oavsett observatör och det är det här sista oavsett observatör som är lite märkligt då. Jag har tagit ett exempel här. Om du och en kompis står stilla och kompisen kastar en boll mot dig i 10 meter per sekund och kommer du själv mäta farten att den bollen närmar sig dig? Jo, 10 meter per sekund. Ingenting konstigt. Men om din kompis sitter i en bil som åker i 20, km, eh, förlåt, i 20 meter per sekund mot dig och som sen relativt sig själv då Kasta en boll mot dig med 10 meter per sekund. Så att det är den som sitter i bilen som kastar iväg den framåt mot dig med 10 meter per sekund. Plus att den själv åker redan i en hastighet av 20 meter per sekund. Då kommer den här bollen inte träffa dig 10 meter per sekund. Utan du får ju addera de två hastigheterna. Så du kommer träffas då med bollen med en hastighet av 30 meter per sekund. Jag menar om jag ska rita det scenariot här. Bara snabbt så ni fattar vad jag menar. Så här då, så kastar vi en boll fram med 10 meter per sekund, men den bollen hade redan en hastighet av 20 meter per sekund. Så eh, stackaren som ska ta emot bollen här då, kommer ju uppmäta en hastighet av 20 plus 10 meter per sekund. Det är så snabbt den här bollen kommer fara mot den här personen som står på marken. Man kan också tänka omvänt. Om vi skulle åka till höger med den här bilen i 20 meter per sekund och skjuta ut en boll till vänster med 20 meter per sekund. Då hade ju bollen stått helt still. Jag vet att de gör detta i ett avsnitt i programserien Mythbusters. Det är rätt så häftigt att se. Då kör bilen i samma hastighet som man skjuter ut i motsatt hastighet. Och relativt en person då som tittar på sidan som ser det här så kommer den ju liksom se att bollen hade ju redan en hastighet på 20 meter per sekund åt ena hållet och sen så sköt man ut 20 meter per sekund åt andra hållet. Så för den som står vid sidan då så tar ju de två hastigheter utan varandra och bollen kommer bara ramla rakt ner på marken. Men den som satt i bilen upplevde ändå att den sköt en 20 meter per sekund bakåt. Så det är det här med, vi pratar om relativa hastigheter då, att de kan upplevas olika beroende på vilket inertialsystem du befinner dig i helt enkelt. Men hur är det med ljuset? Ja, då tar vi ett ljusexempel då. Så säg att din kompis istället färdas mot dig med en hastighet av 0,5 C, det vill säga 50% av ljusets hastighet. Och så tänder den ficklampan så här, ha Och så vet vi att ljusets hastighet är då C, eller 3 gånger 10 på meter per sekund. Då kan man ju tänka sig, men om man redan åker med hastigheten 0,5 C och sen skjuter ut någonting med hastighet C, i det här fallet är foton. Borde inte den totala hastigheten bli då 1,5C om det är någon som är i vila då eller om man säger i det här systemet och liksom ska mäta upp den här hastigheten på fotonen men så är inte fallet. Både den som skickar ut ljussignalen mäter hastighet C och den som står still och får den här ljusstrålen mot sig mäter också ljushastigheten C. Likadant som om ni skulle mäta upp en, en ljusets hastighet om ni åker typ med ljuset, kommer ni uppmäta det till C? Eller om ni åker liksom jättesnabbt mot ljuset och tänker nu måste jag väl ändå uppleva det eftersom jag har ett initialsystem som rör sig mot det här objektet. Borde inte det upplevas som snabbare då, precis som uppgifterna med bollarna och så vidare här uppe. Men nej, alltid, alltid så är vi eniga om vad ljushastigheten är oavsett vem som mäter. Och den är C, 3x10,8 meter per sekund. okej okay. Nu då. Till eh, en härledning av det som vi kallar för tidsdilatation. Och eh, då gör jag en ganska klassisk härledning av detta. Det är så här lärare brukar gå igenom det, om de överhuvudtaget går igenom det i fysik 1. Men vi har två personer då. Titta på dem här nere. Vi har en vagn, så det här ser ni, den här rektangen är en tågvagn här nere och den åker till höger i det här fallet med hastighet V. Vi har en observatör som är då, vad heter det, i vila relativt marken, så den står still här ute och tittar på när det här tåget åker förbi åt höger. Då är det så att vi har två personer. Person A, observatör här, är utanför i vila och tittar på vagnen och åker förbi. Person B sitter inne i vagnen. Takhöjden inuti här har jag döpt till D. Nu är det som att, och det båda de här personerna är ju i inertialsystem eftersom att båda har konstant hastighet. A har konstant hastighet 0 relativt jorden medans um, den här vagnen då har hastighet V uh, relativt marken då kan vi säga. Men eftersom det båda är konstanta hastigheter så är det inertialsystem och fysikens lagar fungerar likadant för dem här. Jaha, vad ska vi hitta på med det då? Um, nu tänker vi oss att vi har en ljuskälla här nere som skickar ut en ljusstråle. Och det här blir som en slags klocka. Det är ingen vanlig klocka där ett tick i en sekund men ett tick är tiden det tar för ljusstrålen att åka upp mot en spegel, reflekteras och ner igen. Och så kan vi säga att vi har en detektor här nere som eh, läser av tiden, hur lång tid det tog för ljuset att åka upp och sen reflekteras ner igen. Och upp och ner är totalt ett tick har jag kallat det för. Personen som är i den här vagnen som åker med konstant hastighet, precis som jag sa inledande i den här videon, det är att om du befinner dig inuti så att säga en vagn i det här fallet som åker med konstant hastighet, då vet du inte ens om att du åker med konstant hastighet om du inte tittar ut eller sådär. För att man blir inte påverkad av en kraft, om hastigheten är samma så blir du liksom inte påverkad av en, en nettokraft och då vet du inte om du är i vila eller om du åker med konstant hastighet. Så för den här personen inuti vagnen så är det precis som att den personen satt helt still egentligen och tittade på när ljusstrålen åkte upp och så åkte den ner. Den vet inte om att omvärlden liksom rör sig så att säga. Eller att den rör sig i omvärlden med konstant hastighet. Person B vet inte om det. Så det vi kommer göra nu, eller ja, jag kan, få, jag kan säga hur den här tanken går till då. Vi kommer räkna ut hur lång tid det tar eller ställa upp ett uttryck för hur lång tid det tar för ett klick, det tar för ljuset att åka upp och ner, enligt person B. Men sen kommer vi också göra motsvarande beräkning, fast person A kommer se det här på ett annorlunda sätt. I och med att den här vagnen åker med en hastighet till höger så kommer den här ljusstrålen från diagonal givetvis. För att, jag menar, när ljusstrålen kommer tillbaka och träffar detektorn så har ju vagnen förflyttat sig en liten bit till höger, vilket innebär att den här ljusstrålen måste enligt person A har åkt en diagonal längd på det här sättet. Och om både, båda de här personerna är eniga om att ljusets hastighet är konstant så är det någonting som inte riktigt stämmer för här färdas ju ljuset en längre sträcka men den har ändå samma tid. Eh, förlåt, den har ändå samma hastighet, ljuset har ändå samma hastighet fast åker en längre sträcka. Så vi får titta här på vad de här personerna det är ju något som inte överensstämmer här kan vi säga. Det är någonting som är lurigt men vi ska titta på vad som är lurigt. Men det här får väldigt häftiga konsekvenser. Jag har lite storheter här som jag har infört eller beteckningar. Delta TA det är tid för ett klick som är upplevt av person A utanför vagnen. då. Och Delta TB är ett klick upplevt av personen som står inuti vagnen. Det är bara takhöjden. Den kan jag säga, den är båda eniga om att den är samma. Ni kommer se i nästa video med längdkontraktion att eh, längder, det beror på lite grann hur längderna är. <laughs> De kommer krympa i färdriktningen, men jag vill inte avslöja för mycket. Men, men den här höjden är inte i färdriktningen som är till höger. Och C är ljusets hastighet i vakuum, det vet vi. Och V är själva vagnens hastighet. Okej, okay. då ska vi se. Mm. Då räknar vi ut tiden det tar för ljuset i enligt person B att färdas upp och ner och det kallar jag för ett klick. Okej, det är ju bara S är lika med V gånger T eller själva verket så använder jag ju, vi vill räkna ut tiden. Tiden är lika med sträckan genom hastigheten och det gör vi här. Hur långt färdas ljuset? Ja det ska upp och så ska det reflekteras ner. Det blir två stycken D och det har vi täljaren här. Och hastigheten för ljus enligt B enligt vem som helst. Kom ihåg det var ett av postulaten, det är alltid samma, det är C. Här löser jag ut D i det här lilla sambandet. Det blir så himla mycket formler och beräkningar nu så att jag har eh, redan skrivit dem. Jag tror det hade varit bättre än min fula handstil på ritplattan. Eh, jag löser ut d här, för avståndet d är de överens i. Jag kommer sen substituera ut d i persons A uppfattningen av den här tiden så kommer vi få ett uttryck och ett samband som är väldigt intressant. Men där tror jag ni hänger med allihop. Så det här är, vi börjar med ett uttryck för tiden det tar enligt person B och sen löser jag ut d då i det här uttrycket. Okej? Okay? Då går vi titta på person A här. Här måste jag förklara en del. Person A kommer uppleva eh, tiden för ett klick, det vill säga tiden det tar att åka upp och ner för den här ljusstrålen och träffa detektorn igen. Eh, den, den tiden har vi döpt till A. Men då kan vi säga att halvvägs här, när den reflekteras här uppe, så måste ju halva tiden gått, för det finns ju en symmetri här, det studsar ju upp och ner, det är två likadana trianglar kan man säga. Så. Eh, Halva tiden måste du ta för den här halva delta TA måste du ta för ljusstrålen att ta sig upp. Om det tar delta TA upp och ner så fattar ni att det måste ta halva tiden upp. Eh, varför är det intressant? Jo, för här nere då, eftersom att vagnen rör sig. Jag vill veta avstånden här. Det ni tittar på här är avstånden. Ljuset åker upp diagonalt enligt person A och sen så studsar ner och åker diagonalt enligt person A, inte person B. Jag tycker bara att ljuset åker rakt upp och rakt ner. Jag fattar inte att den rör sig överhuvudtaget. Eh, så, när jag tar tiden här för ljuset. Eh, förlåt, när jag tar tiden för eh, halva färden då. Tiden att den tar sig upp dit. Det är ju delta-tad genom två. Och tar den gånger vagnens hastighet. Så tar jag ju helt enkelt bara tid gånger hastighet. Och då får vi ut sträckan. Kan man säga som vagnen har rört sig halva tiden här. Så får vi en katet en i en rätvinklig triangel. Höjden är det. Och med hjälp av de två kateterna så kan jag ju bara kvadrera dem och addera dem och ta roten ur det. Och då så får vi, jag har glömt en sak här ser jag. Då får vi ju längden på hypotenusan. Så det jag har ställt upp här är bara, jag ser att jag har glömt att kvadrera det här paketet då. Så här är vi ena. Den ska också vara i kvadrat. Så det är bara Pythagoras sats jag använder mig av. För att räkna ut hypotenusans längd. Så nu har vi ett samband här. Och ställer vi upp det sambandet så får vi helt enkelt följande. Jag ställer inte upp Pythagoras sats här, men det jag ställer upp är likadant som för person B, fast det här är nu för person A istället. Den totala sträckan som ljuset färdas här, det är ju den diagonalen plus den diagonalen. Så det är två sådana diagonaler, så därför har jag den tvåan här nere. Och diagonalens längd, det är ju listade vi ut med Pythagoras sats och de här två sträckorna så långt tåget har kommit halvvägs på ett halvt klick och höjden har vi där. Så det är ingenting konstigt med det. Så två gånger detta motsvarar helt enkelt upp och nedfärd, den totala sträckan, det är täljaren här. Och så delar vi det med ljushastigheten som person A också påstår är C, vilket stämmer för alla observatörer. Så nu har vi två stycken uttryck här för tiderna som de här två personerna upplever att ett klick tog. Nu då så kommer jag sätta in mitt resultat här, jag kommer byta ut D i ekvation 2, jag har den till 2 här. Jag kommer byta ut det mot det här paketet då. Så jag sätter in det i det och så kvadrerar jag det och det ser ni att vi har här nere. Det jag gör sen är ingenting konstigt. är att jag multiplicerar med C i båda led. Det ser ni, då blir vi av med det nämnande. Och sen så kvadrerar jag båda led. Och då blir vi av med rotentecknet men vi måste kvadrera den här faktorn 2 också så därför får vi 4 där. Vi blir av med roten nu. Vi måste också kvadrera hela vänsterledet så det blir c kvadrat och delta t a i kvadrat. Sen då så tar vi och kvadrerar de här två bråken och då måste man kvadrera samtliga faktorer i täljan och vi måste också kvadrera nämnaren så i nämnaren så får vi en fyra för 2 upphöjt med 2 är 4 men sen ska vi också multiplicera in den här fyran så att de fyrorna kommer ju stryka varandra så vi får ingen nämnare här och den fyran framför här kommer ju också förkortas bort. Och sen så kvadrerar jag täljarna med och det ser ni att vi har här. Så långt, så bra. Sen väljer jag att flytta över min delta t a term hela det här paketet, den vänstra termen till vänsterledet och sen så tar jag och delar, här. Mm, jag delar med C i kvadrat sen, med båda led. Och då ser ni att C i kvadrat försvinner i högerledet, C i kvadrat försvinner från den här termen men nu fastnar på den här termen. Och avslutningsvis så väljer jag att, eller ja, jag har lite kvar. Jag bryter ut Delta t a... Eftersom att, ja inte bara det, delta t a i kvadrat bryter jag ut för det finns i den första termen och det finns i den andra termen. Och då ser ni att ni får det här uttrycket i vänsterledet. Och avslutningsvis så vill jag ju ha ett samband mellan de här delta tb och delta ta Så jag tar roten ur båda led för att vi blir av med upphöjt med två. Och då kokar det ju ner till att delta Tb är lika med roten i hela vänsterledet. Och Roten i hela vänsterledet är samma som roten den första faktorn, vilket innebär att upphöjt med 2 där tar ut roten ur. Men vi får däremot roten ur hela den här högra faktorn. Så här har vi det. Här har vi ett samband mellan de två tiderna och titta här nu. Nu börjar det bli lite creepy. Så person, har vi det? Person A upplever att det har gått en viss tid för ett tick medan person B upplever att det har gått en annan tid för det här ticket. För att vi fick inte i slutändan att delta-TA är lika med delta-TB. För delta-TA och delta-TB, det är ju ett, hur lång tid det tog för ljuset att åka upp och ner. Så, okej. Okay. Vilket är störst av de här? Var har tiden gått långsammast? Om vi tittar på det här uttrycket. Jag har skrivit det sammanfattat, som om jag har gjort det lite snyggare här uppe. Mm. Ehm. Ja, jag gör något först här ehm, bara för att snygga till detta. Ehm, Delta-TB, det är ju den personen som stod på jorden och tittade när tåget for förbi. Ehm, eller ljuger jag nu? Nej, ehm, jo, förlåt. Delta-TB sa jag ju var personen som satt i tåget va? Ursäkta röran. Ja, person B är den som var i tåget. Jag ersätter uh, delta TB den tiden med delta T0. Och det är något som kallas för egentid. Jag kommer alldeles strax förklara det. Och delta TA, tiden det tog för personen uh, uh, som stod utanför och tittade på tåget när det for förbi, döper jag till delta T bara. Så det, det här är exakt samma funktioner. Men kom ihåg, det där är i vårt fall i tåget, tiden för den som befinner sig i rörelse. Så. Vad kan vi... Ja, jag kan också säga att det här är väldigt vanligt eh, uttryckt, den här faktorn som jag har 1 genom roten och 1 minus v genom c kvadrat. Det är en väldigt, väldigt vanlig faktor i speciella relativitetsteorin. Den dyker upp ofta så den har fått ett eget namn. Den kallas för gammafaktorn och det där är ju en gamma-symbol. Den syns lite dåligt där men det är typ så. Men nu ska vi titta på vad detta innebär för de här två tiderna nu. Vad, vad i regel kan det här uttrycket och gammafaktorn anta för värden? Jo, vi vet ju att V, man kan aldrig åka i ljusets hastighet, man kan bara åka i mindre än ljusets hastighet. Det är bara elektromagnetisk strålning som kan färdas så snabbt som ljuset. Allt annat objekt som har massa måste då färdas i en mindre hastighet. Så v kommer alltid vara mindre än c. Vi vet att v alltid är mindre än c. Och det innebär ju att här då kommer vi få v genom c kommer alltså bli ett tal som är större än 0 men mindre än 1. Och kvadrerar vi det så är det fortfarande ett tal som är större än 0 eller mindre än 1. Vilket innebär att sen tar vi ett minus det talet. Det kommer ju då vara ett tal mellan Eh, större än 0 och mindre än 1 Och så tar vi roten ur det. Det kommer också vara tal som är större än 0 och mindre än 1 Och så tar vi ett genom det. Vilket då helt plötsligt vi vänder på det. Då får vi tal som är större än 1 Och det har jag skrivit här nere. Så den här faktorn är alltid då större än 1 Eftersom vi kvadrerar V så kan vi tänka på, spelar det någon roll vilken riktning det här tåget gick Höger eller vänster? Nej, det gör det inte för vi kvadrerar den då. Så tecken spelar liksom ingen roll där. Vad innebär detta? Jo det innebär att t 0 det är tiden för tåget. Multiplicerar vi den med en faktor som vi vet är större än 1, så får vi tiden för den som stod och tittade på tåget. Med andra ord, tiden upplevs... Personen utanför tåget tycker att tiden inuti tåget måste ha gått långsammare för sig själv eller vice versa. Fast nu har vi ju tittat på det här ifrån den personens synvinkel. Den som titta på tåget när det går förbi. Så den upplever att personen i tåget måste, eh, det måste ha gått en kortare tidsintervall för ett klick än för den som den bestämde själv helt enkelt. Så tiden går inte lika fort för de här två personerna. Det verkar som att tiden tickar långsammare för personen som befinner sig i rörelse relativt den andra personen som stod och tittade på. Och så är också fallet och är inte det här märkligt så eh, säg. Eh, det jag har gjort och det här kallas då för tidsdilation. Dilation är typ utbredning, fördröjning. Och eh, det är precis vad den personen upplever att Jaha, den i vagnen har upplevt en viss tid upp och ner men jag har upplevt en fördröjd tid, därav namnet tidsdilation. Eh, jag har ritat ut den här gamma-faktorn här bara för att för, för saken är den bara okej. Okay, så om jag kör runt i en bil och en hel dag, åldras jag då mindre än min kompis som bara sitter hemma på soffan och tittar på sin padda? Svaret är ja, det gör du. Men, jag menar, med hur mycket? Ja, vi kan titta igen på den här gamma-faktorn. Normalt sett så är ju V mycket, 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 mycket mindre än C. C är ju en otroligt hög hastighet. Och om V är mycket, mycket mindre än C så kommer ju den här kvoten att bli i princip 0 och 0 i kvadrat är i princip 0 1-0 minus noll är ju 1-0 ja, typ noll är 1 och roten är 1-1 och då blir det 1 genom 1 så gammarfaktorn blir 1 så då får vi delta T lika med delta T0 gånger 1 vilket i princip blir att delta T lika med delta T0. Så för hastigheter som vi är vana vid i vår vardag så upplever vi inte de här relativistiska fenomenen som exempelvis tidsdilation. Men när börjar vi märka de här då? Jo, jag har skrivit in här nu istället för då eh, V genom C i kvadrat så skriver jag bara X i kvadrat. För V genom C, det är ju, om ni tänker efter då delar ni ju hastigheten som föremålet åker med, med ljushastigheten. Så ni får ju ut en andel av ljushastigheten. Så att istället här så har jag bara skrivit in ett X som motsvarar andelen av ljusets hastighet som vi faktiskt far med. Så ett innebär att vi åker med, med ljusets hastighet. Så det jag har kikat på här lite grann, det är att eh, som jag har tagit exempel här uppe, att om vi åker i 70% av ljusets hastighet, vilket är 0,7 här nere, och så går vi upp och läser av på eh, funktionen här, och så läser vi av ut där så får vi gammafaktorn 1,4. Det innebär ju att tiden så att säga utanför tåget är 1,4 gånger längre än vad du själv hade uppmätt inuti tåget och nu ska jag koppla det till tåguppgiften igen. Så vi ser att, men, men vi ser också att när vi åker liksom exempelvis 20% av ljusets hastighet så är vi fortfarande närmare 1 här som gammafaktor vilket gör att det inte skiljer särskilt mycket mellan de här två tiderna, de är typ lika. Så, och 20% av ljusets hastighet är ofantligt snabbt. Så jag menar, det är inte konstigt att vi inte märker av de här effekterna. Jag ser hur platt det är här i början och det är ändå extrema hastigheter vi är uppe i här. Men när man börjar komma 80% eller 90% eller 95% av ljusets hastighet, då ser ni att gammafaktorn Ja, den kan stiga upp ganska högt här, liksom 2, 3, 4 och egentligen hur högt man vill beroende på hur nära ljusets hastighet man kommer. Och då blir de här relativistiska effekterna extrema. Eh, bra. Nog om det. Eh, här var det lite jag pratat med. I vår vardag så är, har vi hastigheter som är så mycket mindre än ljusets hastighet att ja, det påverkar inte oss. Men jag har ett annat exempel här. Det finns riktiga tidsresenärer då, men det inte att man kan åka tillbaka i tiden. Men det finns partiklar som bildas i vår övre atmosfär. När det kommer kosmisk strålning från rymden då, som har jättemycket energi och kolliderar med vår atmosfär, så bildas det nya partiklar och en av de partiklarna kallas för myoner. Och deras halveringstid, eller vad man ska säga, sönderfalls... Tid, alltså hur länge de lever innan de sönderfaller och går sönder. Den är så kort att de borde inte eh, hamna ner till jorden. Men det gör de ändå. Våra detektorer som detekterar myoner här på jorden detekterar att vi får in mycket fler myoner än vad vi borde. Vad, vad är det som händer här? Jo, det är för att de rör sig i närmare ljusets hastighet en del av dem. Så deras klockor, deras interna klockor då, tänker likadant som gubben som satt i vagnen här, tickar långsammare relativt vad vi anser att de tickar här på jorden. Så att för dem då så hinner de ner till jorden innan de sönderfaller. Medan vi tycker, åh gud vad konstigt fast nu kan vi relativitetsteori så vet vi, vi vet att saker och ting, saker och ting stämmer överens. Så vi har riktiga rymdresenärer, bland annat de här myonerna. Då. Ehm, precis. Nu ska vi räkna lite på detta. Men sen så ska jag vända upp och ner på allting <laughs> igen. Så det här blir spännande. Ehm, här har vi en, en första uppgift nu då. Hur stor andel av ljusets hastighet behöver en rymdfarare åka i för att tiden ska gå dubbelt så snabbt relativt en stationär observatör. Så jag vet inte om jag ställt den här frågan korrekt. För att tiden ska gå dubbelt så snabbt menar jag det dubbelt så långsamt. Långsamt menar jag nog. Det jag menar är, hur snabbt måste en rymdfarare åka för att när den tittar på sin klocka och mäter ett tick exempelvis så ska det gå dubbelt så lång tid för en observatör som befinner sig i vila då. En stationär observatör. Eh, ja, vad är det vi känner till nu då i så fall? Man kan ju tänka sig att vi, vill veta, om vi vill, leta, vill veta hur stor andel av ljusets hastighet som man behöver åka så kan vi ju faktiskt, det att lösa ut v genom c, vi behöver inte lösa ut v specifikt. Så det är det där vi söker. Och den finns ju, den här kvoten finns ju i gamma-faktorn. Vad vet vi mer? Nu ska jag använda de här korrekta beteckningarna som jag hade innan, nämligen Delta-t och delta t 0 delta t 0 sa jag aldrig vad egentid var. Eh, vad har vi det? Där pratar jag om egentid. Eh, jag skrev ju innan att vi skulle prata om egentid hur som helst. Den personen som mäter och det är den här som sitter i den här rymdfarkosten det är också den personen som satt i tågvagnen. Den som upplever att mätningen där start och slutpunkt för den här klockan, ljusklockan, vi tänker oss det som tankeexperiment. Den som mäter att start och slutpunkt för den här mätningen är samma hela tiden. För den i vagnen vet ju inte om att den rör sig överhuvudtaget. Åker du i konstant hastighet, säger det igen, så vet du inte ens om att du rör dig. Så för den är det ju precis som att den har suttit i ett stängt rum och mätt bara upp och ner, klick. Medan den som står utanför såg ju att men det här gick ju diagonalt så att där ljuset skickades iväg och där ljuset lite senare togs emot och detekterades av detektorn det är två olika platser. Och det man kallar för egentid det är den tiden som har passerat för den personen som upplever att mätningen har skett på samma plats. Det är egentiden och den tiden är delta t 0 Så vi har ju vår formel här. Delta-t är lika med och så hade vi delta t 0 gånger ett genom roten ur 1 minus v genom c i kvadrat. Och vi visste ju förhållandet mellan här. Vi vill ju att två stycken delta t 0 vi vet att 2 Delta-T0 det vill säga dubbel tid inne i raketen ska motsvara tiden utanför. Då är ju tiden utanför dubbelt så lång så att säga. Så vi vet detta. Och då är frågan... Då har jag löst ut eh, Delta-T0 genom T har jag löst ut. Så om vi delar båda leden med 2 och delar båda leden med delta t så får vi att delta t 0 genom delta t istället är lika med en halv. Så det är bara lite vänt på detta. Så här har vi någonting som jag strax kommer använda. För om vi tittar här på vår lilla ekvation nu så här har vi gamma-faktorn här har vi sambandet mellan delta t och delta t eh, om vi Dela, eh, om vi gångar här nu. Jag gångar med nämnaren här, det här jobbiga rotenuttrycket i båda led. Då hamnar den i täljaren här uppe. Samtidigt så dividerar jag med delta-t så att då får vi ju delta, t0 genom delta t 0 genom delta-t eftersom jag delar med delta-t och sen så gångar jag med det här rotenpaketet då hamnar det i täljaren. Så att vi får följande 1-v genom c i kvadrat. Och högerledet, det vet vi ju. vi har vi här. delta t0 genom t, det är en halv. Så vi kan väl byta ut det mot en halv nu då. Och inte nog med det. Jag byter ut det här. Hela det mot en halv. Det här paketet. Och dessutom höjer jag upp båda leden med två så jag blir av med rotentecknet här. Så jag höjer upp den här med två. Så ett minus v genom c i kvadrat. Nu så flyttar jag över det här som då är 1 upphöjt med 2, 2 upphöjt med 2. Det är en fjärdedel och så har vi en etta här. Jag flyttar över en fjärdedel i vänsterled. Det blir minus en fjärdedel. 1 minus en fjärdedel är 3 fjärdedelar. Och sen slänger jag över V genom C i kvadrat i högerledet så blir det positivt istället för negativt. Och sen avslutar jag med att ta roten i båda led. Här, så får vi ju ut V genom C. Och V genom C är ju andelen, hur stor andel av hastigheten och så andel av ljusets hastighet som vår hastighet faktiskt är då. Vi hade kunnat lösa ut v exakt men det, jag tycker det är snyggare att ange det som en, en ratio av c då. Och tar vi roten ur tre fjärdedelar så är det roten ur tre genom roten ur fyra vilket är samma sak som roten ur tre genom roten ur fyra och roten ur fyra är två. Och har jag räknat ut vad det där blir, ja det har jag, är cirka 0,86 det här blir cirka 0,866 Så med andra ord 86,6% av ljusets hastighet. Så vill ni åldras hälften så mycket relativt en stationär person Och är 86,6% av ljusets hastighet. Då kommer två år för dig in i vagnen. motsvara fyra år för personen utanför. Eller... Jag sa att jag snart kommer vända upp och ner på allt ni har lärt er. Uh, ingenting mer där. Vi har lite kvar här uppe. Hur lång är den här? 40 minuter. Vi har bara lite kvar. Så håll ut. Uh, vänta nu. Saknar jag. jag skulle ha två uppgifter. Ja, här är en till. Herregud. Kan inte skippa en, en uppgift. En myon som har bildats i vår atmosfär och har en hastighet på 0,95, alltså 95% av ljusets hastighet upplever sin sönderfallstid, sin egentid då har jag skrivit inom parentes, till 2,2 mikrosekunder. Hur lång tid upplever vi på jordytan att denna myon kommer att leva? Så nu så sitter, så det där då, egentiden, så den, myonen som åker ner mot jorden, den uppfattar ju sig själv kanske som vilar och tycker att jorden närmar sig den med en jävla hastighet. Men den tycker själv att den sitter där och mäter sin egen tid till, och det kallar vi för egen tid, 2,2 mikrosekunder. Men vi som står på jorden och tittar när den kommer ner från himlen ser ju att den rör sig relativt oss. Och våra mätningar görs ju då inte på samma ställe om man tänker sig tiden likadant som den här ljusklockan som blev en diagonal. blir ju likadant här så att vi kommer uppleva en mycket längre tid. Men det där är ju helt enkelt delta t 0 det är egentiden. Och sen så är det väl bara att stoppa in då i vår formel. Vi söker hur lång tid vi som observatörer då tycker att det har gått. Vi söker helt enkelt Delta-T så då kör vi. Jag stoppar in värden. Delta, T0 vet vi ju. Det är 2,2. Nu räknar jag i mikrosekunder. Annars mikro är ju ett prefix för 10 upphöjt minus 6. Men det... Jag låter det vara 2,2 här så vet jag att svaret kommer komma ut i mikrosekunder. Gånger 1 genom kommer gammafaktorn här ju. Roten ur 1 minus och hastigheten skulle vara V då. Vi vet att V är 0,95. 95, 95 av ljusets hastighet. Så 0,95 av c delat på c, det är så formeln ser ut. v genom c och v var 0,95c. Så de här tar jag ut varandra, det här ska kvadreras också. Och räknar vi ut detta, vilket jag har gjort, det vill säga ta ett genom roten nu. 1 minus 0,5 upphöjt med 2 så får vi följande, jag får tjuvkika på mina anteckningar 7,05 7,05 eh mikrosekunder eftersom att vi hela tiden jobbade i mikrosekunder. Så eh, tiden för oss observatörer har återigen tickat långsammare än föremålet som färdades i det här fallet en myon. Två så, ganska enkla standarduppgifter. Vi bara pluggar in det vi känner till i formerna. Men jag ska krångla till det lite här. Inte med fler uppgifter men lyssna på det här. Det finns ett par saker vi behöver reda ut här. Hur kunde den här myonen överleva trots att tiden i, den liksom, i dess egen tideräkning borde ha gjort att den hade sönderfallit ju? Det var ju bara vi utanför som tyckte att det tog liksom, tickade en längre tid men den själv då? Den, den kan ju inte liksom, den själv borde ju uppfatta att Oj, jag tycker att jag sönderfaller men om någon annan tycker att jag inte gör det och då klarar jag färden. Det är någonting som låter konstigt här. Eh, och saken är, det är ingen som har eh, eller ja, båda har rätt här men det är en sak vi inte har tagit med som vi kommer behöva ta i nästa video. För föremål som åker i en viss riktning så kommer avstånden i den riktningen att krympa. Så även om den här myonen upplevde att tiden faktiskt ner till jorden var kortare, eh, gick långsammare, så har också avståndet krympt till jorden enligt myonen. Medans avståndet har varit mycket längre för vi som har stått på marken. Men då har också tiden gått mycket längre. Så vi kommer vara överens om vad som har hänt här och att båda kommer klara sig. Eh, så ni har inte fått hela sanningen än. Utan det kommer ni få titta på i nästa video när vi pratar om längdkontraktion. Men vi har ett till problem med det här med tidsstillationen som vi precis har pratat om. Nu har jag egentligen lite fult sagt att det verkar som att klockor som rör sig och då pratar vi även om biologiska klockorna så att Oldrande och allting, vilket är creepy. Men, men saker som rör sig då, där går tiden långsammare. Inte enligt de som sitter där själva, de tycker att tiden, men relativt en observatör, en stationär observatör så verkar det som att klockan tickar långsammare om de rör sig. Men vi har problem med det här. Kan vi inte bara byta tankesätt här och tänka oss att men om vi befinner oss i det här tåget som åker förbi. Då ser det väl precis ut som att eftersom vi inte vet att det är vi egentligen som åker i en viss riktning då kan vi egentligen titta ut och se att ja, men det är den andra personen som åker iväg. Det är din tvilling som far iväg där åt andra hållet och du sitter still. Det vet man ju inte om om man åker med konstant hastighet. Det kan vara du som är still och att jorden lämnar dig. Och då då är det ju tvärtom. Då tycker ju den som sitter i vagnen att tiden måste gå långsammare för den personen som sticker över. För den upplever ju att den andra personen far iväg. Och att tiden för dig själv tickar långsammare. Och nu har vi ju någonting som låter som en paradox här. Hur kan de båda tycka att ens tid eh, liksom tickar snabbare eller långsammare? Det här kan väl inte stämma. Uh... Saken är att allting stämmer. Eh, det jag sa precis, om någonting bara skulle fara fram med en konstant hastighet och du står still, då kan vi inte säga att ja, men tiden har gått långsammare där eller tiden har gått långsammare där. De båda har rätt i sina egna mätningar, men de är inte överens. Däremot, så finns det någonting som kallas för tvillingparadoxen. Och här kommer vi vara eniga och jag kommer också ge förklaringen till det. Inte den totala förklaringen för det går långt utöver den här kursen men en av förklaringarna. Och det är att om du har en tvilling, ni är alltså lika gamla och sen så skickar du iväg den tvillingen till en annan planet i närma ljusets hastighet så att de relativistiska effekterna blir lite häftiga och coola. Va? Och sen så vänder den långt bort någon stjärna många många ljusår bort och så var den tillbaka, så den har varit borta i tio år. Och jag sa ju innan att de är ju inte ens riktigt vem det är som har åldrats så det är det här som är tvillingparadoxen. Så när den här tvillingen kommer tillbaka från sin rymdresa om båda tycker att tiden har tickat liksom långsammare och sig eller vice versa. Vem är det då som har åldrats eller är de lika gamla eller vad är det som händer? Så här är det. Det är den tvillingen som har varit iväg och åkt och vänt tillbaks som kommer vara den som har åldrats långsammare. Tiden har gått långsammare för den. Precis som jag inledande liksom visade med det här tåget som far förbi. Men det hade egentligen inte med min vad ska man säga, mitt, min härledning av tidsdilation som det beror på utan de här effekterna sa vi de här relativistiska effekterna. Vi hade ju ett par postulat som vi utgick ifrån. Och ett av dem var ju att det här ska gälla för initialsystem. Men om ni tänker efter, ett initialsystem är ett system eh, ett, som ett koordinatsystem som rör sig med en observatör kan man tänka sig. Som åker i konstant hastighet. Men om ni tänker efter, om både du och din tvilling står på jorden och den ska skickas iväg till en annan planet. Dels så behöver den accelerera. Då bryter vi den här vackra symmetrin som om ett föremål bara hade åkt förbi dig. Då kan du inte säga vem av oss har åldrats hur och var går klockorna långsammast. Men om du vet att det här föremålet har accelererat ifrån dig under den här accelerationsfasen då är det inget initialsystem. Så då bryts den här vackra symmetrin att man liksom, jaha vem är yngst, vem är äldst? Då vet vi det. Varför är det är så det, det, det ligger inte inom ramen av den här kursen. Jag har redan gått över ramen av den här kursen. Men, men, men det är då det bestäms, kan man säga, vem det är som kommer åldras snabbast eller minst. Och det är den som åker iväg som tid, när den väl kommer tillbaka så kommer den vara yngre. Så man skulle kunna säga som så här att om jag skickar iväg mig själv i en rymdfarkost med tillräckligt hög hastighet, tillräckligt lång tid och sen kommer tillbaks så skulle det kunna vara så, och det här är på riktigt och det, man, man kan få chill, <laughs> man kan få lite gåshud av det när man tänker Då kan det vara så att när jag kommer tillbaks, och det var jag som skickade iväg mig själv så kan jag och min son vara lika gamla. Och så är det. Så vi behöver ingen hokus pokus, det, jag tycker det räcker med vetenskap för att eh, tillfredsställa det man tycker är coolt, man behöver inte gå till det övernaturliga. Så så är det. Problemet är bara att vi har inga farkoster som är så snabba. Och, och, och problemet ligger i den här accelerationen. För sen när man ska vända med måste man ju bromsa in, då accelererar man också. Och sen så kommer man tillbaks, acceleration. Så den här accelerationen bryter symmetrin, det räcker så långt för att förklara det tycker jag. Så tvillingparadoxen är ingen paradox eftersom att vi har ett av de här systemen är ett accelererande system eh, vid olika tillfällen och då bryter vi symmetrin. Men så länge vi har symmetrin och ingen acceleration sker då kan man faktiskt inte säga vem det är som faktiskt har åldrats eh, mest utan de tycker olika, de är inte överens. Eh, däremot om båda åker iväg åt olika riktning, det behöver inte vara 180 grader men, men, men åt olika riktning och accelerera och vända och kommer tillbaks men deras resa vad det gäller accelerationen har varit exakt samma då kommer de vara lika gamla. Det är häftigt. Okej. Okay. Ehm. Det var det. Avslutningsvis var vi uppe på 50 minuter. Det blev lite långt den här. Nästa som handlar om längdkontraktion kommer inte bli lika lång. Men! Behöver vi bry oss om detta? Eh, ja, om vi börjar bygga farkoster och vi på något sätt löser och tål de här extrema accelerationerna som tar oss till närmare ljusets hastighet så behöver vi kanske bry oss eh, Behöver vi bry oss annat än det? Ja, det behöver vi faktiskt. Även om vi inte har de här relativistiska hastigheterna i vårt dagliga liv så finns det ändå viss teknik så här, som är beroende av att klockor är, är synkade helt enkelt. Och ett bra tips på detta är GPS-satelliterna. De rör ju sig hela tiden relativt oss på jorden. Och, där, och det gör att våra klockor tickar olika då. Nu är det så att vi har en annan effekt som gör att de tickar olika där. Nämligen att... Och det här har med... Jag har ju inte sagt det, men jag har ju nosat på speciell relativitetsteori idag. Einstein har ju den generella och den speciella relativitetsteorin. Speciella relativitetsteorin beskriver ju tid och rum och rörelse där i, i av gravitation medan den generella relativitetsteorin tar in då med gravitation. Och då är det så att i den generella relativitetsteorin så kan man visa att Tid påverk Man påverkas också olika av tiden eller den tickar relativt olika beroende på hur starkt gravitationellt fält du befinner dig i. Ju starkare gravitationellt fält du befinner dig i desto långsammare tickar klockorna. Inte för dem som befinner sig i De tycker att tiden går som vanligt men relativt någon som befinner sig i ett svagare gravitationellt fält så tickar det långsammare. Så att klockorna rent gravitationellt då tickar mycket snabbare där uppe i vår atmosfär där, eller i vår, ja, utanför atmosfären förmodligen, men de här banorna där satelliterna går, tycker jag, tycker jag mycket långsammare där på grund av gravitationella relativistiska effekter då. Så att, men hur som helst, det är både och. Man får korrigera både för det här som jag har pratat om, tidsdilation, men också den här gravitationella tidsfördröjningen. Eller tidsdilationen. Dillation, dil, jag säger dilation, eller tidsdilatation, förlåt tidsdilatation svårt ord. Eh, så blir vi påverkade av detta. Så man måste vrida tillbaka de här klockorna på de här gps satelliterna varje dag, varje dag, varje dag för att de ska synka med våra på jorden. Annars så kommer de här vara helt bananas fel. funkar inte alls tekniken. De måste vara synkade för att den här eh, mättekniken då, eh, guidetekniken som GPS är. Eh, det finns fler exempel. Men ja, just det här med att tiden tickar olika om vi tittar, tänker på den generella relativitetsteorin. Det är ju med i filmen Interstellar där det är ett gäng som ska till en planet som ligger närmare ett svart hål och sen är det någon som får stanna kvar på rymdstationen. Och då är det är väldigt tråkigt att stanna kvar på rymdstationen för att där tickar tiden mycket, mycket snabbare än när de andra då närmar sig det svarta hålet och upplever ett större gravitationellt fält eller starkare gravitationellt fält. och tickar långs klockorna långsammare för dem. Så när de kommer tillbaka så tänker bara, men det här tog ju två veckor så var nej, det tog 20 år här uppe på rymdstationen. Tack för att jag fick vänta. Hoppas jag inte har spoilat det. De flesta har sett den filmen. Men hörni, där har vi helt enkelt en, en liten start vad det gäller det här med relativitetsteori. Och det ni ska ta med er är att Eh, när saker rör sig relativt varandra så med konstanta hastigheter så upplever de att tiden inte tickar samma för de här två. och Man kan se det från olika perspektiv. Antingen om man tittar på den ene, att den andra rör sig, då tycker den att den klocka går långsammare. Men om man hade befinnt sig i energialsystemet för den som rörde sig så tycker den att den andra försvann ifrån den, Då tycker den att den andres klocka eh, rör sig långsammare. Så det är ju, de är inte eniga där. Däremot så sa jag just med tvillingparadoxen, om det är en som åker accelererat åt ett håll och vänder då först då kan man säga vem det är som faktiskt har åldrats. Eh, Långsammare namn. Hörrni, nog om det. Ha en jättefin dag. Och eh, så ses vi i del två vad gäller det här med relativistiska effekter. Och då ska vi prata om längdkontraktion. Missa inte det. Eh, ha det fint. Hej då.